Välkomna till ännu en dag i livet. Har köpt grejer, eller ja, gjort dumma ekonomiska beslut. Men roliga ekonomiska beslut. Så idag ska ni få se vad det är för någonting. Kommer nog bli jävligt bra. Förhoppningsvis kommer vi vara lite grann av det här på kanalen också i vinter. Får ni följa med på det äventyret. Så här uppe här i The Mighty Näsmark. Hemställe så att säga. Så nu ska vi vänta på att... Det är ju faktiskt speciellt med hemleverans, så främt. Får ni se det snart. Det har hunnit bli mörkt, men nu kommer det en leverans. Leveransen var och gjorde grejer idag, så nu kommer den hit. Jag är så taggad. Utblå! Undrar vad det kan vara. Jim Olofsson är där, han är där. Jim Olofsson går vidare. Jim Olofsson går vidare. Ser ni? Nu är de här. Det är även en ny dag på grund av att det var så mörkt igår. Och min bror jobbar ju åt Outublå. Så vi satt och käkade middag. Umgicks trevligt. Så idag ska ni få se vad det är för någon dumheter jag har köpt. Eller dumheter, det är kulheter. Men jag behöver ju pengar till racing också. Men nu har jag lagt det lite grann på det. Så det, man måste ha lite kvalitet också. Jag har två stycken hundar. Springer runt och gör grejer. Det är jobbilen som ni såg tidigare avsnitt. Kul att ni gillade det förresten. Nej, så nu ska vi bara... Ja, ska lossa vad det är för någonting. Ljud. Ska ni få se vad jag har gjort för något roligt men dumt ekonomiskt beslut. Kolla, kolla, kolla. Jag har köpt en rosa skoter. Här har vi då skotern, en Polaris 800 SKS 2017. Sporty rosa livery. Lyxlig bildemontering. Det har jag haft på racebilen också. Så det här är det som ska brassas med i vinter. Det ska bli kul. Det här. Laddar och grejer. Åt 400 mil. Det har fan såldes med tom tank. Det gillar vi inte. Sporty bag. Jävla kammar. Biffigare än tummen för man. Det ska bli väldigt intressant. Har ju inte brassa eller inte haft någon egen skoter på typ 13 år. Jag bara håller på med racingen. Så nu ska den här få användas till olika utflykter. Liten fikaväska så att man kan ha med sig korv. Så här ser den ut. Nu är den lite i sol. Väldigt fin. Och det är hundar. Vad ni lever om hundarna. Walker även stämpare. Det är några skidor. Ja, men det går bra humlan. Åker även. Se här. Kommer bli kanonkul det här. Far och bara. Kanske göra någonting åt dekalerna sen. Men nu ser den ut så här. Står limberfoto där. Det är väl den som hade han tidigare. Autobro. Nej men det känns jävligt kul det här. Nu ska vi bara ta och parkera bort den här. Se hur lätt startad den är. Nu ska vi se. Run. Oj. Det var ju skitsmidigt där. Det här är ju ganska läckert att det är ju en digital sån här vacker. Accept. We'll be right back.
ju en testtur. Det är ju dock för lite snö. Men jag hoppas att det kommer snö. De sa ju att det skulle komma snö här till veckan. Så nu blir det att parkera bort den och invänta snö. Kanske fara till fjällen. Ifall man har möjlighet att fara till fjällen. Men det blir nice. Det ska bli fruktansvärt kul. Åh, jag kommer att köra fast. Har ju som sagt inte haft en aktiv skotersäsong på typ 13 år. Så nu sen vi flyttade upp så köpte min sambo skoter. Och hon körde över 100 mil i fjol. Och jag körde 10. För jag lånade bara några skoter. Så nu har jag köpt en egen. Så man kan vara med ute och bränna. Så vi inte blir att bygga bil. Köra skoter. Och ha kul. Fast just nu håller jag på med sponsorerna. Så jaja. Schysst och Simpson-handskar. Jep, det också. Nej, men, det blev bara en liten kort video den här gången. Men det får ni väl täcka vad ni vill om. Men i alla fall, jag har köpt en skoter. Så, ja. Så nu blir det parkera bort den här. Göra någonting vettigt av dagen. Fara och greja i garaget kanske. Jag tror det blir det.